applåder. Vi är på gala. Nu ska jag få priset. Årets kommentator. Ni ser, det är upplagt. Det är uppdukat. Jag har satt på mig västen. Ja, det är inte riktigt så. Det är Svenska Spel som har någon sån här ombudsträff, tror jag det. Och jag ska tydligen vara med här. Förgylla tillställningen på något sätt. Och Chelsea bjuder hem Huddersfield på lördag. Ja, de kommer nog inte vara så vänliga. En bergetta. Kupongen inleds med en bergetta. Tack, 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 tack. Ta det lugnt. Ni pratar med min agent här bara. Tack, tack. Ja. Hallå där. Hallå. Tack, tack. Tack så mycket. Hörrni. Tack, tack. Det är två luriga portugiser mot varandra. Det är Silva mot Santo. Och Silva har det lite besvärligt just nu. Everton glädjer inte många. Han får vara försiktig om han ska vara kvar på Merseyside. Men vi ser en etta i utgången. Ja, det vore bra. Ja, okej. Okay. Ja, du kan vara med också. Kom här till. Var är folket någonstans? Vi är här för tidigt. Är det för sent? Ah, nu börjar det hända lite grejer här. Nu börjar det komma lite folk. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ja, mycket folk. Kommer vara på Amex också. Brighton Watford. Tvåa. En tvåa. Watfords form är på väg uppåt igen. Varsågod, passera. Tvåa. Nu har du kameran där också. Ja, men så lite glad ut då. Vilket lag håller du på? Jag håller på Manchester City. Aha! Före eller efter Sheikh Mansour? Precis innan. Han bara ljuger. Manchester United håller jag på. Var det före eller efter Sheikh Mansour? Det var efter. Hörrni, jag hittar Carl Alfred från Jönköping. De hejar på HV71. Det gör vi. Hörrni, Burnley, Southampton. Jag borde Southampton ta nu. När de har, sen de bytte tränare har det gått ganska mycket bättre för dem. Så 0-2 skulle jag nog säga. Alfred? Ja, en tvåa då. Ja, jag håller med. Hasenhüttl är fantastiskt. Southampton. Tänk om man har varit med från början. Vi kunde ha blivit Champions League då. Ja, ja, absolut. Ja, visst, ja, visst, ja. Europa League minst i alla fall. Ja, minst. Ja, vi är rörande överens här, berg två. Har du en hund? Ja. Vad heter han? Raffa. Hon. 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 Tant Raffa. Det är ju ett quiz om dig. Vad fan att lura mig. Titta vad jag hittat, Alexander. Och titta vilken fin tröja den har. Du burit länge med stolthet. Crystal Palace fotbollsklubb. Nu är det London Derby. Fulham, hemma. Bergetta. Bara sådär. Bergetta. Bara sådär. Finns det i sin säkert. Ja, ja. Här står jag med Pierre Jonsson, han hejar på Manchester United. De har rätt, har du haft som mest betyget sen? 13! Nej! Jo då! Nej! Jo då! Crystal Palace Fulham. Ja, det måste ju vara... Ja, det är London där. Vi har chansen på tvåa. Där hör ni. Det blir inte tvåa, det blir en etta, men vi återkommer till den matchen. Tack så mycket, Pierre. Du kan gå vidare där nere. Ja, tack, tack, tack. Du, lämnar du in på app eller spelombud? Spelombud. Mest spelombud. Tack! Oj. Vänta, ska vi hjälpa upp Pierre Jonsson nu? Kan du hjälpa mig också? Han är ganska tung här. En till, kan jag hjälpa upp och ta upp Pierre Jonsson här? Bra, Pierre! Jättebra! Titta, Daniel och Josef är här hela vägen från Östersund. Ja, vi har inte sett sen Östersund spelade hemma mot Arsenal, Daniel. Det stämmer, det stämmer. Det är nästan ett år sedan. Ja, det är lika kallt idag som då. Ja. Och så har vi Cardiff Bournemouth. Ja. Det är en lurig sak. Och Mari. Mycket Mario. Jag tror på Bournemouth. Mm. Jag tror på Cardiff. Mm. Ah, då säger jag kryss. Jag vill inte att ni ska bo sen skamma. Kan vi enas om ett kryss då? Okej. Okej. Ett kryss. Och då får ni gardera, förstås. Titta, jag har hittat Johan som kommer från bandymetropolen Bollnäs och som kan väldigt mycket om engelsk fotboll. Vad var det för match vi skulle tippa? Leeds Norwich. Ja, vad säger vi om den? Jansson fixar biffen. Tror du det? Ja, det tror jag faktiskt. Norwich och Moria. Norwich har mycket bra folk framåt, det har de faktiskt. Men jag tror att Jansson stänger igen. Och så petar de in ett mål. Ja, okej då. Det blir en etta på Elm Road. Tack snälla. Tack, tack. Det är gurgel. Det är gurgel. Vi har ingen gurgel ännu här, det har vi inte. Nej. Men det kan bli gurgel. Senare ikväll kan det bli gurgel. Det blir gurgel. Det blir gurgel. Titta, här står jag med Niklas. Niklas med C som kommer från ICA Maxi Västerås. Och vi har en match att tippa du och jag tillsammans, Niklas. Det är Birmingham mot Nottingham. Kryss utgången. Martin Nyland kommer till Nottingham. Och Birmingham är bra hemma. Birmingham är väldigt bra hemma. Nottingham
upp och ner. Vad tror ni, blir det kryss? Det är det kryss, det är kryss. Ja, inte i match 13 nu alltså, utan vi är bara i match 8. Ja, det är det krysset då. Ja, det är krysset då. Tack. Hur går det tjejer? Hur går det? Går det bra för oss? Ja, jag är facit. Jag står här. Ja. Alltid kryss i match 13. Ja, så nu har du 12 kvar. Jag har haft 13 rätt några gånger. Men och du har alltid varit kryss i match 13, just det. Det hörde ni också. Har haft 13 rätt några gånger och alltid varit kryss i match 13. Bristol City, du som har haft 13. Bristol City sponsor, vad säger du? 13. Kryss. Etta säger jag med. Ja, etta. Ja, det verkar vara övervägande ettor här i församlingen, så vi går på en etta utgången. Men ni får gardera med ett kryss. 1-2. Ja, 1-2 nu. Det är lite antingen eller. Ja, okej. Okay. Ja, det är bra det också. Men det brukar gå bra. Ja, det har ju fått 13 rätt flera gånger än jag har haft i alla fall. Du har råd att gardera eftersom du har fått 13 rätt, så har du råd att gardera. Precis, har jag det. Ja, så ska det vara. Ja. Oh, de är väldigt trevliga, de här spelombuden. Men de är också väldigt tjatiga, så att det var väldigt skönt det här. Frossa en gång till då. Hall mot Stok, Halls fantastiska form för några veckor sedan har fejdat ut. Stok gör inte många anhängare glada för tillfället, så att jag går på en etta trots allt. Hall det bättre laget för tillfället. Aston Villa, Aston Villa, Aston Villa. Nu är det Reading som kommer på besök. Reading är hemma. Reading hemma? Ja. Aha. Då tar vi om den, för den blir ju inte bra då. Hela programmet är ju förstört. Ja, det är inte ditt fel, Alessandro. Ja, just det. Reading mot Aston Villa ska vi tala om också. Aston Villa blir jag inte riktigt klok på. Det är tränarbyte, det är John Terry, det är en klassisk klubb. Men vi ger dem en tvåa, för trots allt, de hör hemma i högsta serien. Tvåa. Åh, ja. Vad kallt det var. West Bromwich mot Middlesbrough. West Brom är bra just nu. De är svåra att bryta ner. Jag går på en bergetta hemma på The Hawthorns. Hallå där! Spelombud! Vad säger vi om match 13? Alltid kryss i match 13! Högre! Alltid kryss i match 13! Det är bra. Tack snälla. En stor applåd till er själva. Guinness rekordbok här också. Aldrig varit så här. Crystal Palace Fulham, det är ett bra exempel på en Mario-match. Riktigt Mario-match. Det är derby, det är två lag på den undre halvan. Det är två rutinerade tränare, oerhört rutinerade tränare. Roy Hodgson har ju till och med varit i Fulham. Etta i utgången, men gardera med kryss. Och har ni råd, ta en tvåa också, för det här är väldigt Mario. Stryktipsvänner, grundraden är satt. Var sitter era garderingar? Lycka till! Vad fin monten är, får jag ta med mig den hem? Absolut. Tack. Willis Mjölby. Det är bra, men inte alla rätt. Han spricker här på Markstedts Premier League-klubb. Här har vi Willis Borlänge. De åker också på Markstedt. Det var värst. Mycket rätta. Har vi nästa bunt här borta?